Ja, god eftermiddag vloggen. Jag har ju precis passerat lunchtid såg jag här. Det kom en liten snabb uppdateringsvideo på min K-Bar Acheron som jag paracord-rappade för ett par dagar sedan. Jag la även upp en liten help me-video igår kväll här där jag var extremt missnöjd med hur jag hade rappat den förra gången. Jag körde ju med den här orange-svarta paracorden. Jag tyckte det var så in i helskotta plottrigt, det var inte alls snyggt. Så jag slet bort det. Och valde då att köra den här lite sandfärgade istället. Nu vart jag betydligt mer nöjd då. Så här vart då i alla fall det färdiga resultatet. K-Bar Acheron. Jag tror att den heter Contiki Sand eller någonting, den här paracordfärgen. Den är lite digital camo-aktig. Baksidan. Sen har jag även sett till att fått en liten bälteslop, liten handlop för kniven. Det behövs ju knappast på en sån här liten kniv. Men, för utseendets skull och gärna för, ja, det kan vara smidigt att ha så att säga. Sen har jag självklart skärpt upp den här också. Som jag berättade så var den ju galet när jag fick den. Som ni såg, jag kunde dra tummen fram och tillbaka i väggen utan några problem. Men nu har jag även dragit tillbaka äggen lite grann också som ni kanske ser här i bild. Den är betydligt blankare och större än vad den var när jag fick den. Så nu skär den faktiskt väldigt bra. Det var i alla fall min K-Bar Acheron. Jag har säkrat upp den med en vanlig dubbelknut här bak. Och det är egentligen bara för att det är ganska kort bit att väva så att säga, eller binda. Så jag valde att köra med en dubbelknut här bara för att säkra upp den. Normalt sett så drar jag den igenom en, två, tre loopar. Och sen limmar man den här så att säga, som man kallar det. Eller bränner fast paracorden. Då får du ingenting på kanten och blir en helt jämn. Men jag tyckte det passade bra med den här lilla bälteslopen till faktiskt. Så den här gången vart jag betydligt mer nöjd. Där var kniven, K-Bar Acheron och den nya paracord-wrappen. Säg gärna vad ni tycker och tänker om detta. Nu är det dags för mig att packa min väska för ett dygns arbete. Ett 24 timmars pass väntar efter klockan 15.00 idag. Det kanske inte har framkommit vad jag gör egentligen till yrket. Jag är bland annat personlig assistent. Så då blir det en hel del jobb och en hel del obekväma arbetstider. Men jag stortrivs med mitt arbete så man ska inte klaga. Det här var i alla fall en video från Knife and Life, knivbloggen som är lite annorlunda. Den når du på knifeandlife.blogspot.com. Mycket nöje. Jag får tacka så mycket så länge. Självklart kommer det komma in en hel del godis här under eftermiddagen. Trots att jag jobbar så finns det ju raster att underhålla bloggen, mig själv och förhoppningsvis er. Det här var Jimmy på Knife and Life. Tacka för mig. Ha det gott så länge. Ta hand om er och varandra. Hej!